Hallå alla experimentare! Idag ska det handla om värmekameror. Och jag har förberett lite grejer. Lite is, sopsäck, vitt papper. Och det var nog allt. Jag säger välkommen in, Petter! Hallå! Tjena, tjena! Du har alltså med dig en kamera som kan se i mörker. Yes, jag har med mig en värmekamera faktiskt. Enkelt beskrivet kan man säga att allt som är varmare än minus 273 grader Celsius kommer att stråla värmestrålning. Och den ser vi med den här kameran. Okej, varför just minus 273? Där har vi absoluta nollpunkten nämligen. Okej. Det är där allt står helt still. Så det kan egentligen inte bli kallare än så? Så kallt är det ute i rymden. Oh. Så hur ser kalla grejer ut? Vi kollar på isbitarna här. Ja, de ser ju typ svarta och blå ut. Alltså. Ja. Ska jag prova att skriva någonting med en isbit? Ja, gör det. Vad har vi där då? Ett M va? Det stämmer! Ja. Okej, ska jag göra en rebus? Ja. Kan det vara F plus is? Är det fis? Tada! Fisrebus. I värmekameran. Kan vi inte, finns det fler exempel på saker man kan se? Vi kan se friktionsvärme till exempel. Vi kan se genom presenning och plast och sådär. Hallå! Ser du att jag rör mig? Ja. Så coolt att det till och med går att se genom saker. Ja. Jag tänker så här, med hjälp av den här värmekameran så kan vi göra ett quiz. Jag har valt att kalla quizet för... Vad är det jag ser? Quizet. Okej, reglerna är enkla. Jag går in och längst in i det här mörkrummet så finns det någonting. Jag kan inte se någonting med mina vanliga ögon, men jag kan se det här med värmekameran. Vi tillsammans gissar vad det är för någonting jag ser. Jag trycker igång den här kameran. Då har vi fotografen, kan du vinka? Okej, jag kollar. Pryl nummer ett. Mm. Oj, här händer det grejer. Undrar vad det är. Här har vi något. Vad kan det här vara för någonting? Jag tror att det är en hårfön. Ja, jag visste väl det. Det var rätt coolt. Man kunde liksom se hur den glödde lite grann sådär. Där borta är ju någonting. Vad har vi här? Okej. Någonting att dricka i alla fall. Något som är kallt är mörkt och blått. Något som är varmt och ju varmare det är, desto ljusare färg. Det här var liksom glödhett i princip. Jag tror att det var te. Yes. Okej, då är det dags för nästa. Då har vi. Wow, det är väldigt varmt runt omkring. Men vad är det här för någonting? Liksom sticker upp där. Och jag gissar att det är glass med typ lite choklad eller kex kanske. Nej, det var en mugg med is. Mm. Ja, bara is. Ja, det var också nära. Glass heter is på norska. Akkurat! Okej. Och nu är det den sista. Men nu låter det också. Ska vi se här. Jag ser ju rätt bra alltså vad det är, tror jag. Den här klarar jag, tror jag. Jag är rätt så säker på att det jag såg var en liten fläkt. Yes! Kul värmekamera quiz. Saker ser ju ut på ett annat sätt, men man kunde ändå känna igen dem rätt så bra i alla fall. Men innan vi slutar så ska vi bara se en kort, alltså en riktigt kort musikvideo med mig i endast värmekamera. Kom ihåg, nytt klipp varje fredag.